spot in the qualifying list, right after Anita Mäkelä's 3.99, slightly before with 1/100 of a second before Mickey Kågren. Så en ny kvalhälsa, enligt mig 2-2 förlåt. Där kan Mikael gå in på andra kvalplatsen från att hon stått utanför och titta på. Vi har 10 toppkjul i kvalet. Vi har 2 utanför just nu, Jari Hallinen och Monica Öberg. Och den fruktade bandspotten just nu är 4,36 sekunder och hålls av Björn Mårtensson. So, Björn Mårtensson is covering up with a bandspot of 4,36 seconds. Det blir spännande det här. Jag pratade med Monica också förstås, och de är ju inne på en learning curve med tanke på att de har stått i 2 år, så de har ju lite att hämta igen kan man säga. De vågar inte ta några stora risker och chansa på stora steg, utan man går sakta, sakta men säkert framåt. Och vad som hände igår var ju att remmen gick, och då är man ju som sagt, det är inte mycket att göra. Men nu har de satt på en fin remmen, så nu ska vi se om det kanske håller bättre. Fin kostymen på, fin remmen på. Ja, det var. En reflektion snabbt bara. Så underbart det är att se den färgprakt som råder på läktarna. Vi har aldrig sett en sån rekordpublik tidigare här på TR. Och vi måste bara testa en liten grej nu när det är tyst. Kan vi ge oss och er själva en riktigt stor och rungande applåd? Får vi höra? You are good news! Tänk om det låter sådär nu när våra respektive ekipage passerar tillbaka. Björn Mårtensson, Jari Hallinen och Monica Öberg tyvärr är utanför
Jari Wallner har vi inte sett i den här vändan. Inte Nitro Björne heller. Ja, vi kanske har sett dem, för Nitro Björne står här ute. Men han får nu en chans att ta sig in. Bumpspot håller han till hårt då med 4.25 i nuläget. Och Pata gick alltså in på en fjärde kvartplats. Det är härligt när det tajtar till sig den tydliga förbrunnen där. Så att det finns mycket kvar. Förstås, det är många bra bilar som vi kan köra på. Monica förbättrade ju faktiskt 2 sekunder. Det är rätt bra. Kan man göra det 2 sekunder till i sista kvalet, då blir det riktigt spännande. Och som sagt, där har vi Micke Gullqvist tillbaka som hyvlade bort 400 delar till från sin personbästa, tänkte jag säga. Men det personbästa 484, det är tvärtom så, från kvaltiden 588. Men nu få en möjlighet att sätta ett nytt Europarekord. Och som sagt, vi ser båda gubbarna här ute. Björn Mårtensson, Nitro Björne, The Nitro Bear och Jari Hallinen med all sitt finska sisu. Ja. Båda två på 9:e respektive 10:e kvartplats utanför stegen. Jari Hallinen på en 4.49-körning från igår som snabbast på Nitro Björne på 4.36. Det var gott så långt. Ja. Absolut. Men nu gäller det att skruva åt fjädern lite till. Nu måste han upp en halv tiondel eller någonting sånt, så att han är på rätt sida om Antti Holto. Jag vet inte om Antti står i kön, men... Man kan säga så här, det räcker inte för att vara safe att bara åka snabbare än 4.25 eftersom de båda två är utanför. Och nästa gräns att passera är Stefan Gunnarssons 4.21. Så för att vara riktigt säker i båda fallen här så måste man åka 4.20 flat. Då är man inne, så att säga. Ja, en liten lustig grej som ni ser framför Björnes bil, så en krokille där står och känner på greppet med en liten apparat som man har och vrider på för att kolla en traction-mätare så att man alltså får en uppfattning om hur traction är. Det är information som man inte kan använda just nu, men att man spar det och sen så vet man efter repan vad det gav. Så kan man jämföra inför nästa repa så att man liksom... Ytterligare parametrar att ta hänsyn till i analysen alltså. Och nu när du säger traction, jag tycker att det är helt okej. Vi är Anglo-American och Swedish och vi mixar så gott vi kan. Vi har inte lärt oss att traktera det finska språket så bra. Nej, det är mest det. Ibland och lite isapeite. Men traction i det här sammanhanget är ju precis samma som friktion. Greppet, ja. Det är grepp. Och när man vrider för den, det är en liten gummiplatta helt enkelt. Ja, som mäter motståndet innan den släpper från underlaget. Så att du kan få en uppfattning om hur mycket fäste det finns helt enkelt på plattan. Har du någon aning om vad det är för storhet på det där? Enheten för friktion. F. Nej, det tror jag är kraft. Ja, det är bra att vi är på samma kunskapsnivå. Ja, vi får dem en titra och jämföra. Det är oftast det som är, det är inte en exakt vetenskap, utan de kan jämföra med sig själv från förra gången och den här gången och nästa gång, så att man har någonting att utgå från. Så att det är ytterligare någonting som man väger in. Och det är så här oerhört viktigt, de första, vi pratar ofta om 60-fotare, det vill säga de första 18 meterna. Det är bara för att få en uppfattning om hur bilen lämnar startlinjen och vad som händer sen. Det kan ju vara mycket, men ändå är det jätteviktigt att man kommer iväg. Och en bra 60-fotare ligger ju på 0,85 någonstans, 0,85-0,90 som den bör göra för att lämna på rätt sätt. Om vi tittar in i gårdagens prestanda här kan vi se att Anita Mäker hade 0,85, Micke Kovrin 0,86, Leon Jones 0,87, det hade också Stig Nergård, Antti Hort 0,88, Stefan Gunnarsson 0,98 och sen var Björn